Vad har vi här? Jo, vi har Ateljé Styrbjörnen. Välkommen in. Och här har vi Stefan. Så. Oh. Säger du det? Ja. Oj, där har vi Mona Lisa. Nej men. Oh, det är ju den riktiga Mona Lisa. Originalverket. Ja. Eller? Är det? Men... Nu ser jag någonting vulgärt här. Ett bröst. Ett bröst? Oj. Hallå. Vad är det här? Ja, vad är snuskonst? Jag vet inte hur det kom dit. Så när man gör väggmålningar, då använder jag mycket svamp och mycket såna färger. Så det här är oljemålningar, så man får inte köra med akryl istället. Och sen så kan man göra ådring, har man vissa specialverktyg. Så där, så lägger man på lite brun färg, här till exempel. Så drar man så här. Och då blir det, då ser det ut som att trä som har ådrat sig. Okej. Okay. Så det blir jätteverkligt, det går jättefort ibland. Håller du på att lära dig fler tekniker? Nej, jag jobbar med marmorering. Just nu håller jag på mest med att få tag på kunder och sådär. Okej. Okay. Hur gör du då? Jag gör en bättre hemsida, sen så kontaktar jag människor och sådär. Och sen måste jag ju få lite småpengar också under tiden. Så här fick jag 2500 för att göra. Mm-hmm. Ska vara med i ett rollspel som heter Midnatt. Den var på Liljevalchs. Den här? Ja. Det är politiska inlägg. Ja, den är många som har reagerat där. Ja. Och den kan vara jättebra som en väggmålning också. Marknadsföra. Tycker du det är jobbigt eller? Nej, ja, jo, både och. Men det, jag tycker det känns spännande. Mer spännande än jobbigt. Ja, det är bra. Men här är det lite andra grejer som inte känns lika klassiska. Stämmer. Den där tog 100 timmar att göra.